Fotboll 24 mars 2018 klockan 21.32. Tyska tidningen Bild hävdade att Emil Forsberg skrikit fuck off till tränaren Ralf Hasenhüttl. Sedan bad de den svenska landslagsmittfältaren om ursäkt. Jag fick en chock, säger Forsberg. Emil Forsberg fortsätter att skapa rubriker i Tyskland. Tidigare i veckan rapporterade tidningen Bild, som normalt sett har bra insyn i Bundesliga-klubbarna, om att ett bråk skulle ha ägt rum inför mötet med Bayern München när Forsberg fått beskedet att han skulle inleda på bänken. Var bara konstigt, svensken ska då två gånger ha skrikit fuck off till sin tyske tränare Ralf Hasenhüttl. Ett tag senare var artikeln borttagen och tidningen bad om ursäkt. Efter att Forsberg spelat 90 minuter mot Chile berättade mittfältaren att han reagerade med stor förvåning efter att ha tagit del av informationen. Just den där artikeln var väl komisk ändå. Det var konstigt bara, det finns inte så mycket mer att kommentera, det räcker med att de gick ut och bad om ursäkt. Sen kommer det alltid att skrivas även om jag inte spelar. Det är en del av dagens värld. Vad tänkte du när du såg det? Nej, jag skrattade lite åt det, men samtidigt la jag inte så mycket energi på det. Emil Forsberg räknar inte med speltid när Sverige möter Rumänien på tisdag. Det är väl sagt redan innan att det är andra som ska spela, så jag kommer definitivt inte spela. Så lottades fotbolls-VM-grupperna och spelschemat klockan 00.30 Sverige-Chile, Aftonbladet 24 mars 2018 klockan 21.32.